Do you believe in me? I don't! Så bra. Välkomna till Coke TV Sverige. Tappar redan annan. Det är jag som är Spärs, det är hon som är Athena. Yes, och det här är ännu ett bucket list avsnitt med en liten Twitch. Vad är det? Twitch? Twist. Twist, helt rätt. Vi får in Coke TV fans! Välkomna till soffan! Vad kul att ha dig här! Ja. Vad heter ni? Jag heter Jennifer. Jag heter Vilma. Hur gamla är ni? 17. Ska vi ta en lapp bara så vi kommer vidare? Ja, vi gör det. Tävla i vattenmelonsdart. And what is that? Men dart är ju det här med pilarna. Just det, är pilkastning. Ja. Men jag tvivlar på att vi ska kasta meloner alltså rakt fram. Någon som har varit rätt biffig typ. Det kanske är från någon höjd. Ja. That's good. Vi drar iväg. Ja. Vilket härligt sommarväder. Välkommen till svensk sommar. Ja. Paraply, regn, vantar. Och luva. För vi ska ju faktiskt kasta watermelons. Ja, och de ska finnas förberedda här tydligen. Regler för vattenmelons dart. Omgång 1. Varje lagmedlem... Medlem. ska kasta en vattenmelon på valfritt sätt ner på darttavlan. Omgång 2. Varje lagmedlem ska kasta en vattenmelon med ögonbindel ner på darttavlan. Jag tror att du kan vara bra, Vilma. Du... Känns det okej? Okay? Ja. Omgång 3. Varje lagmedlem ska kasta en vattenmelon baklänges ner på darttavlan. Laget med mest poäng totalt vinner. Jag tror att det viktigaste är dock att man värmer upp ordentligt när man börjar. Så upp med melonen och så snurra. Känn tyngdpunkten på axeln. De är lite hala så var försiktiga. Vi måste snacka taktik nu. Ögonbindel. Vi får liksom bara så här, ta typ ett kort på det här. In your mind. Så, här. Så att du kommer ihåg exakt hur det såg ut. Så att när du blundar så har du den här bilden framför dig. Vilken tror du kommer vara bäst på? Ettan, tvåan eller trean? Ja, det är nog ettan. Det är som man kan se då. Men de där verkar ju helt lost. Vi kommer ju ta dem. Inga konstigheter. Nej. Exakt, fast andra hållet tror jag. Exakt. Nej, håll så. Här är dina axlar. Om jag inte ska filma här, känns det lite förnedrande, eller? Vad säger ni? Det känns bra, jag är självsäker för en gångs skull. Inga tårar än. Nu börjar jag få lite panik här! Kom igen nu! Bort med rädslan! Aj, vad dåligt! Ja, ute, 0 poäng. You're out! Vad riktigt dåligt kastat av mig. Jag är jättebesviken på mig själv. Jag är faktiskt väldigt nöjd med hur du levererar. Ja. 0 poäng. Det blir lätt för oss att komma igen här. Kom igen nu! Ta i, Vilma! Ja! Nej! So close! Hon är inte så stark så jag tror den hamnar ganska... Okej, det är bra. Det är bra. Nej. Kom ihåg att du behöver inte ta i så mycket. Det är mest bara att släppa den liksom. Yes! Ja! Snyggt! Oj, det var ganska högt. Okej. Okay. Sätt den på fyran. Vad sa du? Sätt den på fyran. Bästa tipset. En poäng, jag tar det. Jag är nöjd med det. Nu kör vi Savage. Ögonbindel. Kasta hårt. Det var... Väldigt lika bra som förra. Exakt lika bra som förra. Jag förstår inte vad det är. Jag gör fel. Believe where it is. Ja! Nej! Åh, jag fick melon på mig. Nej! Inga poäng. Bra försök. Ja.
Och det är också poäng. Man ser ju till och med kratern. Jag hade ju tänkt att man skulle kunna se lite här nere ifrån, men om man har tänkt på allt. Låtsas kasta. Ja. Vad är det här? Är det bra? Ja. Vi har bara kommit på hur man spelar som ett lag. Okej, här kommer den. Ah! Ett. Är det poäng? Ja. Ja! Det är... Ja, det är sol. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja! Den smakar! Nej! Damn it! Var ska jag kasta? Ner! Ner! Men! Ta i! Ta i! Ta i så du fisar! Okay. Och bara, släng bak den! Mer, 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 bästa mer! Bästa tipset. Släng bak den. Bra! Nej! Okej, det där var ändå ganska viktigt. Du har bra jobbat ändå! Nu leder ju andra laget med en poäng. Bara jag sätter en så är jag nöjd. Då är det lika. Sätter jag däremot två eller mer? Jo, men det där är bra faktiskt. Det är bra? Ja. Okej. Okay. Jättemycket kraft nu. Ja. Nu kör jag då. Ja. Kom igen nu. Ja! Ja! Nej! Var det poäng eller inte? Oavgjort. Var det poäng eller inte? Var det poäng eller inte? Ja, men det är märke här. Det är en etta. Är det detta? Det är oerhört. Ja! Lika! Yay! Bra! Vi kom lika. Förlorade vi inte. Segermelon. Ja. Kolla vad bra den öppnades. Ja. Kom en liten... Ja, visst var den god? God, ja. Bra kämpat, hörrni! Ja, jättebra. Ah. Bra match. Det var kul. Det har slutat regna. Det känns underbart. Yes! Man kan äntligen kanske öppna jackan lite om man vill. Hörrni, hur tyckte ni dagen gick? Hade ni kul? Ja, jättekul. Jättekul. Men det tycker jag är en okej sammanfattning. Det tycker jag också. Och en skål för att alltid komma på samma plats. Ja! Ja! Glöm inte att prenumerera på kanalen! Just det. Och tryck här för att titta på förra veckans avsnitt. Tryck här någonstans in the vicinity för att kolla på förra veckans Q&A. Yes. Och skriv en kommentar och like och gör allt det där man ska göra på YouTube. Det blir bra. Följ oss! Ja. Följ mig. Mig. Och mig. Puss!